Att vi inte håller heller en transport hit med posten. Det är möjligt att vi kan göra det. Ja. För att det, nu har jag haft det med en ask, för jag är nämligen inte hemma nu, utan jag är på sommarstuga och det där, och jag tog med det med en ask, några. Jag tänkte att det här ska jag fråga om. Om du försöker skicka Björn i adressen så... Ja. Så det där, inte lovar jag något mer, men att... Nej. Men konstiga är det. Ja. Ja, svensk, alltså, adressen hittar jag alltså Naturväktarna. Ja. Postbox 5. Postbox 5, ja. Ja, 00024 Rundradion. Ja. Eller Yle om man så vill. Ja, precis. Ja. Men jag ska försöka. Jag hoppas att de finns kvar i morgon. Men de här som jag har här i Mästern bredvid mig, de har inte ändrats på något sätt. Här är en postbox här. Men vi ska ta en chansning och hoppas att det lyckas. Ja, gör det. Fint. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Tack. God fortsättning. Detsamma. Hej. Ja, hej då. Ja, för en tid sedan, fortsatt gått där med en halvtimme, så var det ett skrott som vi skulle utreda lite närmare, och du skulle få en större bild av där, så den har du nu där. Ja, det är jag. Kan du lite rekapitulera vems skrott det var, så att säga. Det är Gunnbritt skrott. Och hon undrar om det hittar åt leden. Och hon fick sitta på en vedklabb, en skalbagge ungefär, han har sin hang. Och då var det inte så marmorerad i det där mörkare och ljusare, alltså grundfärgen kanske. Kanske mörkgrå och ljusare grå teckning, men inte så här rosa och regelbundet. Och för att vara långhållning så har den korta antenner och bara medellånga ben. Det är en art som kallas barrträdsbörkare. Och det är en art som inte äter upp leden, utan den